Som jag bad nu så har vi rört oss i Gamla Testamentet tisdag och onsdag. Idag och imorgon ska vi titta i Nya Testamentet. Vi hinner förstås inte titta på alla texter, men de texter vi ska titta på och de vi ska lyssna till, de handlar om Guds rike. Handlar om vad händer när kungen träder fram här i vår historia. Bibeln är berättelsen om Gud är kung, Gud kommer att bli kung, har vi lärt oss. Nu idag så kommer undervisningen att handla om vad som händer när kungen träder fram. Men innan jag läser den första texten, och vi kommer i huvudsak att vara i Markus evangelium, så vill jag bara påminna om några stycken saker. Det grundläggande behovet hos människan, människans förändring av hjärtat och en relation med Gud, att få den, hade inte svarat på fullständigt i Gamla Testamentets berättelser om vad Gud gör för människor, hans frälsningshistoria. Utan det fanns ett löfte som profeterna uttalade, som vi tittade på igår och kollade texterna i Jesaja, då profeten 700 år före Jesu födelse berättar om vad som ska hända när Messias, kungens son, träder fram. Han som är kung, han som är arvtagaren, han som är en del förstås i treenigheten. Vad som händer. Och det fanns då en förväntan bland folket som handlade om Gud, kom nu, låt det rike vi läser om i kung David, låt det ske nu. Och samtidigt så svarar profeten, det kommer längre fram, det träder fram en man som kommer att uppenbara riket. En ny himmel, en ny jord, synderna ska bli förlåtna, en gudomlig glädje kommer att känneteckna situationen. Människors behov av trygghet och tröst kommer att bli besvarade. Mat kommer att finnas på borden. Människors grundläggande behov kommer verkligen att vara där i överflöd. Shalom kommer att råda, helande. Och en ny himmel och en ny jord kommer att träda fram. Det kommer. Den förväntan levde bland folket. Och under 700 år så läste man löften. Man talade om Herrens lidande tjänare och Messias som kommer. Man läste de fyra texterna i Jesaja om honom som var föraktad av människor, men som bar våra överträdelser, som gav nytt liv. Och man väntade. Profeterna kom, efter Jesaja kommer Jeremia och Hesekiel och Daniel och förstås alla de som vi kallar de mindre profeterna, utan att vara det, de är bara mindre text än de stora profeterna. Men de stora profeter, Guds män, så bar Guds ord, Guds andes tilltal till sitt folk. Och man hörde Gud tala. Riket ett syntes genom profeternas tjänst. Män, kvinnor, burna av Guds ande, bar fram Guds budskap och hoppet. Hoppet om vad Gud ska göra när han kommer. Så finns det ett märkligt faktum. Efter profeten Malaki, ungefär år 400 före Kristus, så går den här närvaron av Guds ande, påminnelsen om, löftena om vad riket innebär och Messias, då går in i tystnad. Det blir tyst från Guds ande i 400 år profetiskt. 400 år, fundera på det. 400 år är 2411. Om jag blir 80 år gammal så kommer jag att dö 2033. Blir det. Ja. Och då är det i alla fall nästan 400 år kvar. Så mina barn kommer inte att uppleva det. Deras barn kommer inte att uppleva det. Deras barn kommer inte att uppleva det. Så det kommer gå kanske 15 generationer innan löftet kommer. Tänk 15 generationer åt andra hållet.
Ja, då är vi tillbaka till 1700-talet, eller 1600-talet förstås, som har varit 400 år. Ja, ärligt talat, jag kan inte sätta namnet utan att titta på min släkttavla, på min farfars far. Min far hette Erik. Hans pappa hette Manfred. Men vad hans pappa heter, det måste jag titta på släkttavlan för att kunna beskriva. Så kort är släktens minne på min sida när det gäller historien bakåt. Och hans far, farfars far, har jag inget... Jag måste verkligen titta på släkttavlan för att hitta det. Och går jag tillbaka till 1700-talet så finns inte namnet. Och hur deras liv var, det har jag verkligen ingen aning om alls. Mer än små anekdoter som min far berättade. Så 400 års tystnad, det gör någonting med människor. Och hoppet sjunker. Hoppet sjunker. Men från Guds perspektiv så är tystnaden en profetisk förkunnelse in i folket. Ja, Guds dom, Guds tystnad råder för att väcka er i förväntan på vad Gud ska göra när han träder fram som den kung han är. Och vi minns, eller hur? Vi minns det vi sa i tisdags, att Exodus, då är folket, Guds folk, förslavat. Och då föds i den situationen. Ju värre slaveriet blir, ju mer tyngd som läggs på folket, så föds ett bön, det föds ett rop till Gud. Gud, kom och befria oss, eller hur? Börja tala igen, Gud. Gör det du gjorde på Mose tid. Träd fram med en som är lik Moses. Messias, låt honom komma. Du ser vår situation. Och under den här tiden så hade, i slutet av profeternas talan, så hade Jerusalem förintats. De hade skickats till Babylon i 70 år i fångenskap. Och de sitter där och ropar till Gud. Och det är en stark profetisk tid med många profeter som talar. Gud ska svara. Men samtidigt så finns det en dom över deras bortvändhet ifrån Gud. Nå, i 400 år ungefär så är Gud tyst. I 400 år, det vill säga, jag kommer inte att få uppleva att Gud talar igen. Men Gud är inte overksam. Gud verkar. Och han har sin frälsningsplan. Han hade ju lovat, att det sista som står i Gamla testamentets profeter, att det kommer en man som kommer att förbereda Messias ankomst. Och han kommer att träda fram, i profeten Malaki står det. Och han kommer att komma i Elias ande. Och så plötsligt, på grekiska heter det tys. Och Markus evangelium är fyllt av det ordet, är tys. Vad som händer när kungen träder fram, när riket uppenbaras, då sker det. Och då sker det omedelbart. Vad heter det på spanska? Omedelbart. Tack. Så sker det. På engelska, immediately. Det händer omedelbart. Alltså när kungen träder fram, då är hans ord auktoritet. Och det händer omedelbart. Så när profeten Johannes kommer, Jesu kusin, när han kommer och träder fram, då hänvisar han till löftena. Nu är tiden inne, nu kommer uppfyllelsen av profeternas löften. Gud har inte varit overksam, utan han har förberett sitt folks hjärtan. Och nu träder kungen fram alldeles strax. Men min uppgift, säger Johannes, den är att kalla er till tro och till omvändelse. Och han träder inte upp som den kungliga familj de egentligen har del i, utan han träder upp på en annan plats än den folk hade förväntat sig. Alltså Jesus är fysiskt av Davids släkt. Han är kunglig, både andligt och fysiskt, alltså som Gud och som människa. Men, och lika så har Johannes de rötterna. Men han träder fram, Johannes, ute i öknen. Han lever på gräshoppor.
Han lever inte ett liv som andra, utan han står där ute och predikar: hör, nu kommer Messias, är hans budskap. Och de verkligt sker. Gud har varit, förstås, som han alltid är, i förberedelse och rör vid människors hjärtan. Och de hör. Och de märkligt sker. De går ut i öknen för att lyssna till Johannes, omvända sig och döpas av honom. Omvändelsens dop. Och det är en stark andlig rörelse som Johannes leder. För att vi hittar förkunnare av Johannes. Till och med i Apostlärningarna, 18 kapitlet, finns Johannes efterföljare ut och predikar. Så det är ingen oviktig rörelse som händer, utan Gud använder den här rörelsen att predika. Och men inte fullkomligt, så predikar de om Messias och förbereder marken för evangeliet. När Johannes är klar sin uppgift, eller håller på att avsluta sin uppgift ska jag säga, då träder Jesus fram. Men ni minns, det finns ett nära samband mellan Johannes och Jesus redan i deras mödrars, när de är havande med sina pojkar. Då kommer Maria och besöker sin släkting Elisabet. Och när hon kommer in, då sprätter barnet, alltså Johannes, till i sin moders liv. Och hon blir uppfylld av Guds ande, därför att Messias kommer och besöker henne. De tillbringar 3 månader tillsammans. Så här finns ett band då mödrarna har knutit ihop sina pojkar långt, långt tidigare innan de går ut i sina offentliga tjänster. Och det är en fantastisk bild på Guds också omsorg i relationer och i familj. Men också hur han har tänkt ut varje detalj. Låt oss nu gå till Markus evangeliet och så notera. Vad är det som händer när kungen träder fram? Vad händer? Jo, Markus säger att Jesus står först, vers 9 i kapitel 1 i Markus evangeliet. Så kommer Jesus då från Nazaret och han döps av Johannes i Jordan. När han stiger över vattnet så ser han himlen dela sig. Och där har det ju tyst, omedelbart. Så fort han kommer upp ur vattnet, alltså, då ser han himlen dela sig. Anden, Guds ande, kommer ner över Jesus som en duva. Och en röst hörs från himlen: du är min älskade son, du är min utvalde. Omedelbart efter dopet så öppnar sig himlen och Gud talar och Guds ande kommer. Han för sedan ut i öknen omedelbart. Och det står att det är Guds ande som för honom ut i öknen. Och där fastar han i 40 dagar och ber, och han sätts på prov av Satan. Det står bara lite intressant notis i Markus att Jesus då lever bland de vilda djuren och han betjänas av änglar. Sen kommer det som jag läste i tisdags då, att Johannes blir fängslad och då träder Jesus fram och predikar. Nu är det hans tid. Och Johannes vet att det här är rätt. Jesus är den som ska fortsätta. Han är brudgummens vän. Nu träder brudgummen fram. Och hans budskap är tydligt. Gör omvändighet. Tro på budskapet. För tiden är inne. Guds rike är nära. Från den punkten då budskapet har synliggjort. Så det handlar ju om att Jesus är här. Det är han som är riket. Det han är, där är riket. Så när han säger Guds rike nära, så säger han: här är Guds rike. Sträck ut din hand. Rör vid mig. Som kvinnan vi hörde om härom kvällen med blodstörtningsproblem. När hon rör så blir hon hela. Gud. Den som rör vid Jesus rör vid Guds rike. Och Jesus är Guds närvaro. Alltså, det här är min poäng i den här morgonen. Det Jesus är, det han säger, det han gör, det ser vi Guds auktoritet. Det han säger till människor.
det han gör för människor, det han är, det är sådan som kungen är. Ibland när jag talar med människor om tro, så säger de så att, ja, men hur ska man veta hur han Gud är? Det finns ett enkelt svar på det. Som Jesus är, sådan är Gud. Det är, Jesus är nämligen Gud. Han är uppenbarelsen. Och han är riket närvarande. Så han har all makt i himlen och på jorden. Så därför ska människor omvända sig och tro. Kungen träder fram. Och låt oss titta nu på nästa vers. När Jesus gick ut med Galileiska sjön fick han se Simon och hans bror Andreas. De stod vid sjön och de kastade ut sina kastnät för de var fiskare. Och lyssna nu. Jesus säger till dem: kom och följ mig. Jag ska göra er till människofiskare. De lämnade genast eftertyst omedelbart sina nät och följde honom. Lite längre fram fick han se Jakob, Zebedaios son, och hans bror Johannes, som höll på att göra ordning också de då näten i sin båt. Och han kallade på dem, och de lämnade sin far Zebedaios och hans folk i båten och följde efter honom. När hände det? Eftertyst, det hände omedelbart. När kungen träder fram och säger, jag vill att du kommer och betjänar mig och följer mig, då går människor. Kungen träder fram från evighet. Och han har auktoritet att göra det. Jag funderar lite grann på Zebedaios. Han hade ju byggt upp en bra industri, affärsrörelse för sig och sina barn och barnbarn. De skulle bli fiskare, eller hur? Allihopa. Och de skulle leva gott på det av hans tanke. Men fars ord har inte samma auktoritet som kungens ord. Så när kungen kommer och säger, kom och följ mig, då är det kungen som går. Och då följer man. Och så lovar Jesus att om ni gör det, så ska ni inte bara få följa mig, utan ni kommer att bli fiskare av människor. Den som följer Jesus blir fiskare av människor. Det bara ingår i paketet. Annan intressant iakttagelse är att de reser sig omedelbart och går. Alltså, kungen har auktoritet att begära det av sina undersåtar. Kungen har auktoritet att göra det. Så när människor säger, ja, men jag, Jesus är intressant, jag ska tänka på det. Ja, men låt mig komma tillbaka imorgon eller om ett år eller om 10 år. När jag lagt allting annat till rätta, begravt mina anhöriga eller köpt mig min boskap eller startat min business eller gjort klar min utbildning eller fostrat mina 5, 18, 2 barn eller vad vi har. Då ska jag följa Jesus. Hör ni? Det fungerar inte. Utan i den livssituation vi är, så kan Jesus kalla oss och fortsätta livssituationen. Men han är kung. Och han bestämmer. Eller han kallar oss att gå ut ifrån den. Och han har fortfarande auktoritet. Och Markus understryker det här. Att du bestämmer inte över ditt liv. Utan när kungen träder fram, så kan han göra precis vad han vill med oss. Eller hur? Amen. Ja, just det. Det där är väldigt känsligt. Det är sant. Det är sant, ja. Tänk om Jesus kallar mig att flytta till. Förr i världen brukar jag säga Ulan Bator. Mongoliet, för det lät som långt bort. Men jag har varit i ännu nordligare platser i norra Sibirien, så jag vet hur det är där. Kallt. Kan man sammanfatta det? Och när det svänger på sommaren, då är det varmt. Och det är väldigt varmt på andra sidan. Så det liksom kompenserar sig, fast på fel sätt. Marbella är bra. Marbella är väldigt bra. Ja, det var just det.
Jag skulle ta det som exempel. Okej. Okay. Ja, Marbella är ju väldigt korslig, ja. Ja, just det. Men när Jesus säger följ, då följer vi. För kungen har auktoritet att göra det. Och det gäller inte bara Jesus då, utan det gäller Jesus idag. Det finns en historia i Europa som är väldigt, väldigt viktig när det gäller förståelsen av hur Guds rike har gått fram i vår världsdel. Och det är på 500-talet efter Kristus så var det fullständigt kaos i Europas historia. För romarriket hade efter 400 år som nästan ensam supermakt, åtminstone den här delen av världen, fallit. Gick sönder inifrån, därför man tog för mycket makt. Och man tänkte att vi har auktoritet över att klara allting, men det gjorde man inte. Så man föll sönder inifrån. Man blev helt enkelt för mäktiga, man kan bli det. Romarriket blev det. Vilket var förutsagt av profeterna i Gamla Testamentet, till exempel Daniel. Men hur som helst, det sammanbrott. Och plötsligt så är det fullständig anarki i hela Europa. Städerna ramlar ihop och banditer och gäng, skulle vi kalla det idag, intar områden. De styr med absolut järnhand och de bryr sig inte om den kyrka som har då etablerats efter Konstantin 320-talet och framåt. 380 blir det statsreligion. Och de tänkte att romarriket, tänkte kyrkan, kommer bli en fantastisk bundsförvant som kommer att garantera kyrkans bestånd. Plötsligt fall all typ av infrastruktur. Vägarna förföll, post och polis och sådana saker, utbildning, alltihopa föll. Folk svalt över hela Europa. Och i 500-talet så föds det på Irland en missionsrörelse som hade en vision om att åter evangelisera Europa, för förfallet var stort och människor lämnade också sin tro. De leddes först av en munk som hette Patrik, men sen så småningom så blev de kallade den keltiska kristenheten, och de fick en vision om hur man ska återerövra Europa genom evangeliet, då inte politiskt. De tänkte nämligen så här: vi måste bygga missionsstationer som ligger nära varandra, som kan stå i nätverk med varandra utöver Europa. Och så där etablera missionsstationsbaser som består i att man predikar, man tar hand om de sjuka, man ger mat till de fattiga, man bygger skolor, man bygger kyrka, man predikar evangeliet. Och så etablerades missionsbaser över Europa, och under 100 år ungefär så bygger dessa människor upp missionsstationer över hela Europa. Och det blir liksom en civilisationens återtåg. Och jag läste en bok om det nyligen, en man som skriver How the Celts Saved Our Civilization. Från det gick det sen då över förstås ut över världen på gott och på ont, men missionsstationen, så att säga, blev att kristna tänkte vi måste gå ut och bygga missionsstationer, församlingar kanske vi skulle kalla det idag. Men identiteten i församlingen var inte att stå kvar vid näten, utan identiteten i kelternas vision var: vi måste missionera, vi måste bli människofiskare och vi måste utbilda människor, ge evangeliet till dem och återta Europa för Jesus. Det var deras vision. 500-talet, väldigt intressant. Okej. Tillbaka till texten. När kungen träder fram så är det auktoritet. I Kafarnaums synagoga av alla platser så har de en demonbesatt man som deltar i gudstjänsten på sabbaten. Och när den konfronteras med Jesus så vet den att nu har kungen trätt fram. Och demonen vet vem kungen är. Så han säger: vem, varför har du kommit hit, Jesus? För att ta auktoritet. Jag vet vem du är, du Guds helige. Och Jesus befaller demonen att gå ut och omedelbart lämnar
demonen mannen. Kungen trädde fram. Också de osynliga makterna måste gå åt sidan. Ja, det är så att när kungen trädde fram, där blir det andligt krig. Därför det finns en fiende. Djävulen ytterst, men också demonerna. De står honom emot och de reagerar när kungen träder fram. Och Jesus har auktoritet över demonen. I kapitel 1 i vers 40 så står det också att andra makter kommer fram till ytan som står kungens herravälde och innebörden i hans rike emot. Till exempel i vers 40 så står det att det finns en spetälsk som kommer till Jesus, faller på knä och säger: vill du så kan du göra mig ren, alltså frisk. Och det står att Jesus greps av medlidande i en översättning på svenska, men det står i min översättning så står det att Jesus greps av vrede. Och så säger han: jag vill bli ren. Jag vill bli ren. Omedelbart försvann spetälskan, därför att i Guds rike så har kungen auktoritet att bota de sjuka omedelbart. Omedelbart, är tyst. Jag vill bli ren. Säg ingenting, säger Jesus till mannen. Han kan inte låta bli. Han går ut och berättar för alla han kan. Messias har trätt fram. Kungen har kommit tillbaka. Riket håller på att återupprättas. Också i människors medvetande. Alltså, kungen har auktoritet. Och det han träder fram, det återupprättas det som behöver återupprättas. I kapitel 2, vers 10 och 11, så händer något märkligt. Man bär en lamman till Jesus, lägger honom framför Jesus och säger: hjälp honom. Och Jesus säger: mitt barn, vers 5, dina synder är förlåtna. Och då säger de skriftlärda som sitter där: hur kan han förlåta synder? Därför att det är bara Gud som kan förlåta synder. Och det vet man. Om Jesus kan förlåta synder, vem är han då? Då är han Gud. Och det är ju det Markus berättar om. Nu träder kungen fram. Nu träder Gud fram. Och han har auktoritet att förlåta synder. Och kanske du och jag skulle tänka att det är lättare att säga: du, din synd är förlåten, än att säga till en lam: stig upp, bli hel, ta din säng och gå. Kanske vi skulle tänka så. Men de här människorna tänkte att bota en lam, ja, det är en enkel sak jämfört med att förlåta synder. Så Jesus säger det här: ni ska veta att människosonen har makt att förlåta synder här på jorden. Och för att det ska understrykas så säger jag till, och så vänder han sig till den lame: stig upp, ta din bädd och gå bort hem. Alltså när kungen träder fram så sker det omedelbart. Och han har auktoritet både att bota den lame och att förlåta synderna. Han har större auktoritet till och med än Moses. Och människorna, fariserna, de häpnar över vad de ser. Gud förlåter människor. Jesus förlåter människor. Man kan ju fundera över det här med 400 års tystnad och all religiös träning vi har fått. Vad det gör med oss. Men här har det verkligen satt spår. Och nu plötsligt så kommer Gud och bryter in. Så man ser det. Och han förändrar människors verklighet.
Och han förändrar deras hjärtan, han förändrar deras tanke. Och han säger, jag är kung, så här ser mitt kungarike ut. Jag ska fundera lite omkring det här om en liten stund, vad det gör med oss. I Markus 4, kapitel 4, vers 35-41, så berättas det om Jesus att han stillar stormen. Det står att, vers 37, att en häftig storm by och vågor slog in i båten så att det var nära att fyllas. Då ligger Jesus och sover i aktern på båten. Man väcker dem och säger, bryr du inte om att vi går under? Att stormen tar död på oss? Kan man tänka, de har varit med Jesus ganska mycket. De borde veta hur det är. Men när man blir rädd så blir man rädd. Okej. Okay. Och Jesus, han vaknar upp förstås då. Och så hutar han som ett märkligt svenskt ord. Han ryter väl eller något sånt åt vinden. Eller talar åtminstone till den. Men hutar betyder lite mer. Tyst! Var stilla! När kungen träder fram, alltså inte en jordisk kung utan konungars konung, så är skapelsen underlagt honom. Och omedelbart blir det tyst. Omedelbart. I kapitel 5 berättas det igen om vad som händer när kungen träder fram, den här demonbesatte som har mängder med demoner i sig. När Jesus talar till dem så måste de lyda. Kungen har auktoritet. Och det vi hörde predikas om härom kvällen om kvinnan med blodsjukdomen. Jesus kan göra skapelseunder. Han har auktoritet. Och sammanfattningen av den andra punkten är det här. Jesus har auktoritet därför att Gud har auktoritet över allting. Och alla som berörs av Jesus, de blir botare. En lite modern variant är att liksom, är det verkligen så att Jesus har botat alla? Och är det inte så, tänker en del, också i kristna miljöer, att Jesus inte har gjort så mycket under och tecken? Var det viktigt för Jesus att göra under och tecken? Ja, någon forskare satte sig ner och läste i Nya Testamentets texter, jag bara understryker det, och kollade upp hur mycket tid ägnade Jesus åt att bota, befria och upprätta människor och hela människor jämfört med hur mycket han predikade. Och underförstått ligger ju frågan, Hans, du som är pastor och predikant, hur mycket tid pratar du och hur mycket tid botar du människor? Och till oss alla som är pastorer och predikanter. Och då visade det sig att Jesus ägnade mesta delen av sin tjänst, det går inte att sätta procent på det, till att bota människor. Hela människor. Göra naturunder. Ta 5 bröd och 2 fiskar och ge mat till mängderna. Tala till vinden. Uppväcka döda. Han ägnade huvuddelen av sin tjänst åt det. Och han undervisade mindre tid än han botade människor. När jag läste det, den här uppgiften finns i en bok av John Wimber som heter Helandets kraft. I en appendix så finns en beskrivning av allt det här och du har alla texter och sammanfattningen av undersökningen. Så tänkte jag efter, hur mycket tid har jag som pastor predikat jämfört med att jag har botat människor? Jag var förfärlig. Sammanfattning. 97% kanske och 3% motsatt då. Och så funderar jag på vad var det som gjorde det här? Det var så här var det. När jag blev kristen så vart jag i en miljö. Och jag är så djupt tacksam för vad den miljön har gett mig. Det finns bara gott att säga om det. Men själva konceptet av kyrka var det här. Min uppgift är att stå till exempel som idag framför människor och berätta om Jesus, förklara evangeliet, förklara kristendomen, inbjuda människor, men göra det i en miljö då miljön är ganska given. Det finns en kyrkobyggnad,
Det finns en predikstol, det finns en gudstjänstordning och er uppgift är att komma och lyssna på mig. Eller hur? Och tycka om det jag säger också. Ja, det sa de aldrig, men vi hoppades på det. I alla fall, när vi undervisades. Och sen var uppgiften att som akademiska tränade människor föreläsa för andra. Evangeliet berättar om en helt annan Jesusrörelse. Det står att de som följde Jesus, de gick omkring där människor hade behov. Eller hur? Där man såg människor ute på gräsmattan och på torget och i skolsalen och på sin granne, så gick man dit och sa, vet du om att Jesus är goda nyheter? Han är kungen. Han kan göra precis vad han vill. Eller som vi hörde Samuel så fantastiskt berätta igår kväll om sin syster som inte fick ta Jesu namn i sin mun. Men om Samuels Gud är sann, om du är där och du är sann, hjälp mig. Någon berättade på gator och torg och över internet eller hur du pratade med henne om vem Jesus är. Och så gick man ut med det budskapet. Och plötsligt så förstod jag i mitt eget studium att sättet att tänka kyrka, den bygger på att vi tänker att man kan kristna en kultur. Och så när det är klart, som på romartiden eller i Sverige i slutet av 1800-talet eller något sånt här, då är alla kristna på något sätt, oavsett om de tror eller inte. Och jag möter det i samtal fortfarande med människor. Ja, men jag lever ju i Sverige, jag är född kristen. Ja, men tror du på Jesus? Tror du på Jesus? Nej. Är du med i kyrkan? Ja. Vi träffade en man när vi var ute i Uppsala här om veckan, som sa det. Jag tror på Jesus, men jag är inte med i Svenska kyrkan. Och då säger han, finns det en undersökning som han förstås hade läst. Var 85% av medlemmarna i Svenska kyrkan tror inte på Jesus? Av medlemmarna. 85% säger, jag tror inte på Jesus. Men vi är kristna. Och vi fortsätter sitta i våra kyrkor och i våra samlingslokaler. Och så tänker vi, det är okej. Behövs inte upprättas något rikets närvaro, för vi har ju byggnader där vi sköter det hela, och så behöver vi inte gå ut. Och jag märker på människor hur provocerade de blir när någon, Lotta eller Mikael eller så, står på gräsmattan i stadsparken i Uppsala, så står vi med vår lilla flagga, helande genom Jesus. Om ni visste vad vi är annorlunda. Och jag känner liksom, jag är utanför samhället. Jag är något UFO som har dykt upp där. Men nu har jag upphört att känna mig som UFO. Det är okej på något sätt. Men det tog några år innan jag hamnade där. Men i alla fall, nu står vi där och så säger Mika, kan vi erbjuda dig en gratis bön? Ja, kommer mannen ifrån Chile så stannar han kanske till och lyssnar på oss. Eller ifrån Italien. För då har de ändå någon sorts respekt med sig om kanske att det är människor som egentligen... Men en svensk som är född här, han tittar bara, nej. Så vi känner oss som UFO som står där. Men en och annan stannar. Och där de tittar, de som verkligen har förakt för oss, det är det här. Okej att människor är muslimer eller hinduer eller kristna, eller Bahai, eller Jehovas vittnen, eller humanister. Men er tro ska vara i låsta rum. Och vill man ha del av det ni har att säga, så får man komma till er. Men hör nu, vänner. Det här berättelsen säger någonting helt annat. Det där är inte okej. Hallå? Bränn kyrkorna om det behövs. Jag blir utskrattad, jag var med det. Alltså, vi måste upphöra och tänka kyrka på det sättet. Och då menar jag inte kyrkan som den byggnaden, utan jag menar lokaler där vi gömmer oss för världen.
Har ni varit i riktigt gamla kapell där de har varit med om riktig förföljelse? Jag har varit pastor i sådana miljöer. Där har de satt in speciella glas som människor inte ska kunna titta in heller. Tänk om de ser vad vi gör. Och tänk om de hör vad vi gör där inne. Det är dags att vi öppnar fönstren. Och att vi flyttar ut våra möten. Och att vi är ute på gator och torg och berättar om Jesus för människor. Jesus gjorde sin tjänst offentligt. Vad är det för fel på kyrkan som flyttar in i lokaler? Eller hur? Ja, säger du. Har du varit i Sverige? Jag är svensk. Jag har aldrig skottat så mycket snö som under november, december och sen resten av månaden, hela mitt liv. Det var iskallt i Uppsala. Och jag tror, förutom några gånger, att vår lilla grupp i Mosaik, vi var faktiskt ute på tisdagen och stod där med frös och vart ännu mer frusna. Och så kan vi få bjuda på en kopp choklad och folk kom gående. Som man gör när det är 30 grader kallt. Eller 20. Går man så här. Nej. Stoppa mig inte. Men en kväll. Om det inte var den här vintern utan förra vintern. Så stannar en man. Iskallt. Jag var inte med. Men jag har bara hört berättas. Så jag kanske återger berättelsen fel. Han stannar där för att. Ja, han var väldigt finklädd. Vill du berätta det? Vill du ta över i stånd? För jag var inte där. Det var så kallt så att jag var hemma och sov. Nej, jag var någonstans. Det var en kille som skulle gå hela middag med sina vänner när han fyllde år. Visst är det den här historien? Ja. Men de skulle komma från Stockholm och skulle gå på en restaurang. Och sen hade de precis ringt och sagt att vi kommer inte. Så han kände sig lite ensam. Och då sa vi, då kan vi sjunga för dig. Då kände jag och Maria bara, ger honom på varm choklad och han blev jätteglad. Och så stod han kvar och pratade med oss och så kände vi honom till sen. Han fick berätta lite om sitt liv och så. Och så sa han, det är en jättefin födelsedag. Jesus samlade sitt folk precis som Moses gjorde. Moses delade upp sitt folk i grupper om 50 och 100 om ni minns. I andra fjärde Mosebok 27 så berättas han delade upp sitt folk. Han tog dem ut i ödemarken för att där skulle de få vila från sina fiender. Jesus tog med sitt folk ut och predikade. Och vid det här tillfället hade den heliga ande på något sätt gjort att de glömde tid och stund och matkorgar. Och Jesus säger åt dem då, de börjar bli hungriga till lärjungarna. Vad tycker ni att vi ska göra? Vi hittar det i Markus 6, vers 31. Och då säger lärjungarna att ja, om vi skulle gå och köpa mat för hur mycket pengar som helst så skulle det inte hjälpa till 5000 män, kvinnor och barn inte räknade. Och det gör Jesus som Moses. Han säger, sätt dem i grupper om 50 och 100 och så ska vi se vad fadern vill göra. För hans rike är gott. När auktoriteten och kungen träder fram, då finns det i överflöd. Hallå? Martin Pont, en profetisk förkunnare, var hos oss för några månader sedan. Och han talade till oss en kväll om rikedom och pengar och sånt. Och så säger han så här. Motsatsen till fattigdom är inte rikedom, utan motsatsen till fattigdom är generositet. Alltså att man har överflöd och ger till andra. Och det är en sån bra bild på riket tycker jag, hur far är. Han har i överflöd att ge. Och nu ska Jesus ge dem ett åskådningsexempel. Men han gör det utifrån en gammal testamentlig bild som Moses hade gjort. Nu är de utanför staden. De är för vila och de är för att lyssna till Jesu ord om riket. Och han sätter dem i grupper om 50 och 100 och så. Sen, vad har ni för någonting? Jo, de har 5 bröd och de har 2 fiskar. Och det hade väl knappast räckt till Jesus och de 12 lärjungarna och den grupp som vandrade med honom. Men jag kan föreställa mig Petrus
vad räcker det här? Hur ska det här gå till? Man tittar på 5 bröd, även om de är jättestora så är det ju inte så mycket mat. Och 2 fiskar är förstås ännu mindre. Hur ska det här räcka till? Och i synnerhet då när alla sitter i grupperna där, så måste ju tanken ha slagit om hur ska det här gå till. Och Jesus säger det här, nu ska vi se vad far gör. Ja. Och jag tror att lärjungarna tänker, som jag har tänkt några gånger under mitt liv, Gud, öppna marken att jag försvinner. Eller något annat övernaturligt så jag slipper utsättas för det. Men Jesus vet vad far tänker göra. Alltså han lyfter bröden och fiskarna och så, far, här har du ditt arbetsmaterial för att visa hur ditt rike ser ut, hur det är när du utsätter fram. Tack far. Och då skulle det ha varit så underbart, tycker Petrus, och antar många av oss, om han hade gjort som så att han hade låtit det på något sätt ske ett mirakel i Jesu hand. Och inte när det kommer i Petrus hand eller de andra 12, och de 12 lärjungarna sen. Utan Jesus tar brödet och så ger han till dem i handen av de 5. Det syns inte att undret redan har börjat ske. Men de måste ta det. Och så får Petrus brödet i sin hand. Fisken i sin hand. Nå, du som är matematiker nu, du har redan räknat ut att en 12:e del alltså, av 5 bröd, det är inte ett bröd och det är inte ett halvt bröd, utan det är mindre än ett halvt bröd. Men ungefär ett halvt bröd. Då tittar man på bröd, då tittar man på en 12:e del av 2 fiskar, så blir det ju en 6:e dels fisk, oavsett hur stor den är. Det blir liksom inte mer. Men det är i alla fall lite grann. Så att man kanske, vi säger att de har båda händerna fyllda med lite fisk och så lite bröd. Och så säger Jesus, underbart, ja, nu har vi tackat far. Nu ska ni gå ut. Eller hur? Nu ska du gå ut med det här, Petrus. Och du ska föda dem här. Gå dit bort. Tänk stegen. Jag vet precis vad Petrus ber. Öppna marken, precis. Det är en variant, den är bra. Men om nu inte Jesus tänkte öppna marken så kanske det blir så här. Hjälp! Kom heliga ande! Nu är det bråttom. Och så går man, eller hur? Man går de här stegen. Men man går ganska sakta så man är under tiden. Allting kan ju hända förstås. Men nu är det bråttom. Och sen står man framför de här 50 och 100. Och nu är det 10 000 människor. Så det är ungefär 1 000 människor per lärjunge. Tänk det. Och så tittar man ner och så tittar man på folket och så säger man, det här går inte. Men å andra sidan, vi är ju 12 och så har vi Jesus som är ansvarig. Så ska jag vara the fool for Christ. Okej, det här är ett bra tillfälle. Så på något sätt så beslutar de sig. Och de tar brödet och så bryter de. Varsågod. Man tar så lite man kan. Man har ännu mindre fisk. Varsågod, det är inte mycket, men Gud välsigne. Och plötsligt så märker de att brödet minskar inte. Utan det går att bryta. Och fisken minskar inte, utan den går att bryta. Och den fortsätter att förökas. Inte mer förmodligen, utan det räcker hela tiden. Och så småningom så, efter 5 personer sedan, det var väl det jag visste. Nej, det var ändå kanske inte riktigt. Men det är en fantastisk historia, därför att Jesus gör precis som Moses gjorde. Han gjorde precis som Salomo gjorde med sin bankett vi hörde om igår. Och hur det var under Davids tid. Han gav dem Guds ord. Han gav dem mat, han gav dem dricka, han gav dem vin att dricka i försmak till riket som kommer. Han var riket uppenbarat, han hade auktoritet. Han kunde också föda dem som Gud gav mat till slavarna som gick ut ur Egypten när de i 40 år gick genom öknen. Är ni med? Jesus är större än Moses.
De fick manna, deras kläder förstördes inte, de hade dricka, de hade mat, de fick vacklarna. På samma sätt föder Jesus sina lärjungar. Och han är större än Moses. Det här är hur riket ser ut. Och Markus är fylld av detta berättelse, att när kungen träder fram, då är riket närvarande. Imorgon ska vi titta på spänningen mellan redan nu och ännu inte. Men idag påminns vi om det som också Håkan undersöker om kvällen. Riket är här. Och där riket är, där är allting möjligt. 10 000 människor som tar mat. Peanuts. Men en del har svårt för det. Jag var i en kyrka med en grupp människor i den församling jag var pastor i då. Vi besökte dem för jag skulle möta en konfirmandgrupp eller vad det var efteråt. Och pastorn i den här kyrkan hade bestämt sig för att tala om den här texten som jag just nu refererade till. Jag sitter och lyssnar under gudstjänsten. Pastorn bestämmer sig för att konfirmander i Sverige 1990-talet, de tror inte på att Gud kan göra saker. Så han kanske inte har gjort det heller. Men Jesus är rätt bra på att skapa medmänsklighet. Så pastorn i fråga bestämmer sig för att berätta om den här texten på följande sätt. Ja, det var ju förstås inte så att Jesus förvandlade bröd och fiskar till 10 000 människor. Utan alla hade ju med sig sin matkorg. Men de satt där lite småsnåla, ungefär som vi är på picknick. Och de som hade glömt fick ingenting. Så Jesus såg till att de blev generösa genom att den lilla pojken gav honom de 5 bröden och 2 fiskar. Alltså att han lyssnade på passade. Har du alldeles tappat besinningen? Snällhet, det kan du läsa om i Selma Lagerlöf eller andra böcker. När kungen träder fram så gör han oss kanske snällare, det är möjligt. Men han är radikalt annorlunda. Han vill få ut människor och berätta om goda nyheter. Visst, de ska vara generösa långt utöver sin förmåga, men där den tar slut, då lyfter man det man har fått och förvaltar av Gud och säger: Gud, det här räckte inte. Kom du med ditt rikes kraft och se till att det räcker för skarorna som behöver. Det är budskapet. Och jag såg konfirmanderna, jag satt och tittade på dem i kyrkan, hur liksom blicken som var förväntansfull dog under predikan. Är det här kristendom? Att man blir lite snällare? Ja, usch är ordet. Är det kristendom? Ja, det har blivit så i väldigt stor del. Men det är dags att förklara: Gud är god, men snäll är knappast ordet som vi vill beskriva på honom. Om det nu går översätta i spanska. Han är god, men han är inte snäll. Han är kungarnas konung, han är herrarnas herre. Och när han säger kom, så går han från sitt fisknät. När han säger gå till jordens yttersta gräns, så går man till jordens yttersta gräns. Och när han säger ut ur kyrkan, ni behöver kanske inte bränna den, men ut ur den och gå ut och predika, starta församlingar, då gör du det. Och då går vi ut och ber för de sjuka, även om de skrattar ihjäl sig över dumheten. Förra sommaren så gav jag ut en lapp till en kille. Det står det så här: Jesus helar idag. Och så räknade vi upp en massa sjukdomar som Jesus enligt Bibeln är bra på att bota. Och han läste lappen medan han gick. Och så gick han tillbaka och så hittade han några av oss och så sa han: tror ni verkligen det här? Sanningens minut, eller hur? Ja, det tror vi. Ja, då ni verkligen och lyckönska. Så skakar han huvudet och gick. Ja, men vi kan be för dig. Nej, absolut inte. Det är våran kultur. Men vet ni, det vi ser den här veckan fyller mig med sånt hopp. Hör lovsången. Engelska, spanska, förkunnelsen, berättelserna, mötet.
Vi är många, vi kommer från olika bakgrund, men Gud reser en armé då alla ska betjäna och förkunna för alla, oavsett var vi bor någonstans. Och riket är på frammarsch. Och vi tackar Gud som skickar människor från olika länder som kommer hit och predikar för oss.